Vad ska du göra nu? Det får du bestämma. Jag hade någon cykel med. Jag har cykel. Kaj Linna har släppts fri. Efter nästan 13 år i fängelse beslutade hovrätten på tisdagen att släppa den tidigare livstidsdömde Kaj Linna i väntan på dom. Och komma ut här till ett stort pressuppbåd. Det är omtumlande såklart, det är det ju. Vad ska du göra nu? Jag tror vi ska åka käka nu. Vi börjar med. Ja, det får vi bestämma tycker jag. Ja. Det var ju ett av alternativen som hovrätten hade att komma fram till då. Naturligtvis det alternativ som jag hade hoppats på att det inte skulle bli. Den slutsats man kan dra av hovrättens beslut idag är ju att Kaj Linna inte kommer att dömas till livstidsfängelse, som jag kan se det. Däremot så skulle man kunna hamna i det läget att hovrätten nu skulle finna att han ska dömas till tidsbegränsat straff, och i så fall har han avtjänat det. Där skulle man i och för sig också kunna hamna. På tisdagen hölls den sista förhandlingsdagen i den 3 veckor långa rättegången i Karlamarksfallet, där Kaj Linna återigen stått inför rätta för det brutala rånmordet. Han beviljades tidigare resning i fallet efter att huvudvittnets trovärdighet försvagats. När Kaj Linna kom ut på tisdags eftermiddagen väntade hans syster på honom. Vad tror du om domen som kommer här framöver? Ja, den är ju friande, självklart. Är du inte orolig på något sätt eller? Nej, alltså blir en fällande dom, då överklagar jag. Du har en flickvän, visst stämmer det? Ja. När ska ni träffas och hur ska det bli att ha en relation i frihet? Men börjar bli privat här. Nej, men vi ska väl träffas så snart som möjligt. Och en relation i frihet är väl bland det normalaste som finns. Jag ser inga problem med det. Vill du ha barn? Nej. Ja, vi är förbi det i alla fall. Ja. Du har tidigare berättat att det första du ville göra var att hälsa på din mamma som avled tidigare år. Hur känns det idag? Ja, det var ju jäkligt trist att... Sen gick ju farsan bort också nu för bara några... Vi är föräldralösa. Ja. Men det här är ju livet. Mm. Det är livet som man tar ifrån folk, livet. Så innebär det ju inte bara att man låser in dem, utan det är ju... Livet går ju vidare.